Lol, det är ytan. Vad bra det är! Aj! Hello and welcome! Hjärtligt välkommen till ett avsnitt. Idag står vi här i Stockholms skärgård och det är dags att köra en liten grilldel. Joppe, är du tillbaka efter en lång semester, vad ska man säga? Ja, lång semester, och om inte jag minns fel så vann jag senaste grilldvällen för kanske 4-5 år sedan eller sådär. Just det. När Alpstig var domare. Jävlar. Så att, jag är ju här för att behålla titeln. Ja, vi får väl se helt enkelt. Vi har vår kära domare Cornelis, välkommen hit. Tack så jättemycket, tackar. Så han kommer då vara domaren och bedöma vem som är the winner winner, chicken dinner då. Precis, jag kommer utgå ifrån lite olika kategorier, viktiga punkter, smaker, karaktärer, allt möjligt liksom. Så det här blir sjukt spännande. Och jag bara tillägger det, om du undrar varför jag låter som jag låter, jag är inte sjuk. Jag är jävligt allergisk på att du veta. Och jag har solbriller på mig. Jag ser inte nice ut för 5 öre. Så det kanske flyger ner lite snorkråkor i maten då. Hoppas lite aromer. Lite aromer. Allt har en poäng. Allt har en poäng. Så jag tänker väl att vi startar igång det här kalaset. Om ni vill se något liknande på kanalen, likea den här skiten. Subscribe fan mot 500k subs. Det är målet. Så tutar vi igång det här kalaset. Oh, by the way. Vi har ju en stekhäll ifrån självaste kaptenen. Exakt. Kapten. Brandad stekhäll här. Så att... Det kan ju inte bli något annat än bra det här. Det här är ju en väldigt inspirerande video från Kapten Mat för er som inte förstår det. Alltså att stå vid vattnet med en stekhäll. Ja. Det är så vi kör. Det är liksom. Det är det här. Det är det här. Det är det här. Nu kör vi igång. Kör vi! Som vinnare i senaste grillduellen mot Sampe så är jag ju här enbart för en sak. Och det är ju att behålla titeln som den bästa matlagaren och grillarna av oss två. Det är ju en kamp som har pågått under kanske 10 år och kommer nog fortsätta 100 år till. Mellan oss så har jag försökt att muta domaren, Korre, under bordet. 500 lappar, så. Gick inte, tyvärr. Men jag hoppas att jag ska kunna charma honom ändå på något sätt. Jag kan ju snacka och lite sådär. Så att så länge han tror att jag gör bra mat så har jag lyckats. Ja, det är ju sjukt spännande på vad som ska hända här nu. Jag är sjukt taggad, jag är hungrig. Men jag vet att båda har ju planerat lite olika saker. Så det blir ju sjukt intressant att se vad de egentligen kommer fram med och vad som blir godast. John försökte ju köra en fuling där och hålla på. Men alltså jag är inte så lätt att muta liksom. Vad fan håller han på med? Vad tror han om mig? Men jag kommer vara rakt på sak och säga vad jag tycker och känner. Och ta till av alla olika kategorier av aromer och som ta inspiration av allting och vad jag kan om smak och mat liksom. Så det är det jag kommer köra på. Även så här, jag tror jag har valt jävligt schyssta grejer. Jag har gått på ett schysst jävla kött. Jag ska göra en schysst liten sås. Det är pasta inspirerat idag. Det är ingen burgare, inget sånt där skit. Eller skit, burgare är det fan det bästa som finns. Men så här ligger till. Joppa har varit lite away from the keyboard från grillen nu här i över en månad. Jag har ju inte grillat någonting då heller. Men jag har ju käkat som fan. Och jag har ju... Nej, men jag har käkat. Vet du vad? Det är ingen match. Att han vann den där senaste duellen, det var länge sedan. Och jag fuckade upp med en jävla burgare som såg ut som Eiffeltornet med avokado och grejer på. Jag kommer inte göra en liknande idag. Det är otroligt lite grönt i min maträtt idag. Då kan det verka. Det kommer vara mycket smaker och karaktärer och aromer och filurer och molioxer och allt möjligt i maträtten. Så det blir bra. Häng med. All right. Ja. Då tänker jag köra igång det här. Sen är det din. Sen är det min. Jag kanske faktiskt behöver använda en sån där. Jag tar den stora. Den är från Ansa Tools. Ja, inte bra. Sponsrat. Nej. Den bland annat. Alltså jag är jätte allergisk. Alltså bara som du vet så. Så jag lägger till. Här i har vi en kniv. Som är otroligt exklusivt king shit liksom. Ja. King shit stuff. Som jag aldrig använt. Den är helt factory new. Är du redo här? Ja. Åh, oh, jävlar. Kom till pappa. Wow! Den här... Fucking det är Japan. Hell. Det är Japan. Ja, det här är bra. Jävlar vad nice! Det är liksom... Du kan finlira med den, men du kan också slakta. Exakt. Alltså vara butcher. Exakt. Så den har ju allt.
20 kronors spackelspaden ligger bredvid japankniven. Precis, det är lite så. Det jag kommer bjuda på idag är en liten egen variant av en... tänkte jag en oxfilépasta först. Men sen dog jag köpte ryggbiff istället. Så det jag köpt nu, det är jävligt fin ryggbiff med marmoreringsklass 5. Riktigt schyssta grejer. Allt är freestyle idag. Det är ingen mått vi kör, ingenting. Jag har kokat upp en pasta hemma. För att jag kan inte steka på liksom pasta här bara sådär. Det går inte. Alltså Captain Mat kör ju kastrullen. Men, ja just det, det hade gått. Alltså så här, det går. Men vi är lite mer effektiva kanske. Men fy fan. Och du ska ha tur att domaren inte är här. Kommer jag med lite grönsaker här. Eller grönsaker. Det är rödlök vi har jobbat med. Och det är första gången jag kör kniven. Hur gick tanken med att ta rödlök för gul lök? Det är ett val som jag hade kanske gjort tvärtom. Ja, men det är du, Joppe. Och det är det som är grejen. Att jag vill bara höra motiveringen. Rödlök är bättre än gulök. Och det är bara så simpelt det är. Ja. De som säger annat, de ljuger. Och det vet jag. För att... Alltså, antingen så ljuger de. Eller så dåliga smaklökar. Det är så simpelt det är. Dåliga smaklökar, ja. Just det. Exakt. Själv kör jag ju double penetration. Lite gul och rödlök till min. Aha, okej. Okay. Mm. Så du är ett safe call med andra ord. Ja. Ja, det är. Två är bättre än en. Två är bättre än en, absolut. Jag tänker att min strategi kommer vara lite att psyka dig här under tiden. Ja, men, kör på! Lite som Per Morberg på Mästerkocken. Ja, men kör på, för jag bryr mig faktiskt inte. Det biter inte på dig. Nej, det biter absolut inte på mig. Det landar lite snor där. Jag såg det. Det kommer droppa ner! Hej! Hej, alltså vänta. Bara för att tillägga, så jag har tagit en Arius-tablett idag, allergitablett. Jag har tagit en kortison-tablett. Och jag har tagit allerginässpray. Ja, det är allt jag tagit. Och ändå så är det så här kaos. Ja, jag har vaccinerat mig mot det här. Alltså jag gick och tog sprutor i typ 6 år. För just så här, alhassel, pollen, gräsrot och fan det. Läget till funkar. Jag kommer stå så här nu. Jag skiter i. Vi får vara så här. Nej, kör, kör. Hej och hå. Ja. Let's go. Nu kör vi igång här då. Alltså det är otroligt fin den här kniven, ska du veta. Man hade ju liksom nästan kunnat, det är klart man kan, men alltså. Det här är ju nästan olaglig. Ja, exakt. Så farlig den är. Det är ju bland den mest ograciösa teknik jag sett. Jaha, okej. Okay. Ser ganska krumpigt ut. Ja. Fortsätt i cykling. Det är lite som en mammut. Vet du varför jag inte är bra på det här? För att jag gör aldrig. Nej. Jo, vad jag skulle säga var att jag har ju tänkt på det när vi lagar mat sådär. Att jag har ju en vision om att det ska vara så här ASMR. Satisfying att titta på. Att man ska kunna typ nästan somna till det. Men vi är så fruktansvärt dåliga på att laga mat. Så att det går ju inte. Man blir bara irriterad. Kör vi två stycken av sådana här då. Då har vi... Du har en till racket här. Jag vet, 240 gram här och vi har 230 gram där. Vi kör tre stycken ryggbiffar. Det blir skitbra. Det gick valet med styckdetaljen. Hur resonerade du? Man hör ju allt om hörgreven. Man hör om entrecôte. Man hör om vagyn ibland. Mm. Ryggbiffen är inte jättesallad med, skulle jag säga. Nej, absolut. Och den är så jävla bra, skulle du veta. Jag är ju en sån kärlek för entrecôte. Så att när det blir val, alltså när det står mellan ryggbiff och entrecôte, så blir det allt entrecôte. Men det jag gillar vad du har gjort här. Aj! Fucking hell! Fucking hell, vad du gjorde! Nu får du fan hjälpa till, jag skiter i. Kåre, ring han, ska hämta plåster. Jag har Pokémon-plåster i mitt skåp där. Oh my god! Det gjorde fucking ont på riktigt. Vi har plåster på G, så det är på G. Förlåt alla blodkänsliga. Det är liksom det droppar ner snor. Nej, här är det. Ja. Droppar ner snor på skärbrädan. Det är bara, vi kör ett mysigt avsnitt i vatten. Exakt. Och sen så börjar du bloda ner grejer också. Det är så gulligt att ha Pokémon-plåster. Ja. Alltså en stor, krallig kar som du liksom. Vart är det? Där. Ah, fuck alltså. Det känns alltså rejält. Nu kör vi igång här. Pokémon är på. A knocko in my hand. Ja, okej. Okay. Jo, vad jag skulle säga där, precis när du ska dig. Ja. Det är ju att jag tror ju att det var ett big brain move för dig att ta ryggbiffen. För att med den här fettkappan
Ja. Alltså när den smälter ner i stekhällen och sen gott in som en pasta så får du, alltså jag tror att det blir riktigt bra. Ja, fettet. Nej men ja, fettet. Det ger ju smak va? Nej men då håller vi på att skala upp en lök här lite. Men vad gör du? Lägg av! Kolla på det göra och kommentera. Det är fan ju pilla alltså. Alltså det är liksom som att se en känguru lära sig gå för första gången. Alltså det går så jävla trögt och det är så osmidigt. Det är så här jag gör. Ja, jag vet. Jag ser det och det finns mer effektiva sätt. Okej, okay, my people. Så här kommer jag då. Det var lite lök där. Vi har köttet här. Vad vill vi då ha för bitar? Det här, mina vänner, är ASMR. Jag förlåt, jag har ju glömt. Ja, jag vet. Woo! Yes, sir. Ska jag köra den här? Ja. Oh, nice. Klibbet. Oh, ja, det klibbes där. Då kör vi lite olja på det här. Bara lite, fast vi behöver typ inte det. Skitsamma, vi kör lite ändå. Bara sådär. Börjar brinna. Skicka ner lite köttbitar här. Lite mer kött där. Åh! Åh! Nice! Det är en fruktansvärt bra yta. Där någonstans. Samtidigt så vill vi då skicka ner löken. Nu börjar det här jobbet då, att det går lite fort här. Vitlök. En där. En där. Det är köttet du sa då nu. Va? Jag har koll på köttet där. Jag har koll på köttet. Koll så att vitlöken inte bränns också måste du tänka på sen. Alltså du. Loll, till risan eller? Alltså nej, vänta. Alltså den är otrolig. Och nu ser vi också fettet bara rinna ner här. Tack. Det är magiskt. Doften har du absolut lyckats med hittills. Tack så mycket, kul att höra. Halleluja! Jesus pommes frites. Tar vi lite av det här köttsaften. Tillsammans med den italienska, äkta matoljan här. Nej, vad heter det? Olivolja, förlåt. Så blir det jävligt schyssta smaker. I bakgrunden, som i Stockholms skärgård. Vågorna svävar in här. Tillsammans med alla fiskmåsar. Otroligt. Sampe bränner löken här medan han så pratar. Ja, jag bränner löken. Jag håller på att bränna löken här. Jag ser det. Jag ser. Jag får gotta sig sådär. Då ska jag få bada lite här igen. Då lägger vi dem där på sniskan. Du syns som kapten mat när du står där och skjuter upp dem. Ja, han är... Jag glömde ju något jävligt viktigt tyvärr. Ja, just det. Du bränner inte peppar nu då? Otroliga dofter just nu. Okej, det vi jobbar med här. Okej, nu måste vi ju då bara... Också lite kaffemat. Ja, det är kaffemat. Det såg inte lika graffiöst ut, men... Nej, absolut. Nu ska vi då göra en sås typ, eller vad ska jag säga. Vispgrädde. Det där är för varmt ju, där kommer inte gå. Testa. Det är du som lagar mat, du. Det är för varmt, där kommer inte gå. Kan du sänka värmen? Jag skulle inte hjälpa dig. Men jag vet inte om man sänker värmen på det här. Det här är inte schysst. Här. Men gör det då! Det är inte schysst. Är du på... Det är inte schysst. Jag gör om det där. Det är inte schysst. Har du sänkt? Ja. Går det fort? Ja, det är eld och gjutjärn liksom. Jag vet inte. Fast det här ser inte så jävla dumt ut. Nej, det där mojstar till sig. Okej, det är bra.
Okej. Okay. Jag löser det. Jag löser det. Snyggt. Är det någon från TV4 eller någonting som ser det här? Snälla ge oss ett matlagningsprogram på TV. Alltså det är så roligt. Det är liksom, ja. Det är vackert. Det kommer inte ångre. Nej, det kommer vi absolut inte göra. Har vi någon gång lagat mat, du och jag, och allt har gått bra hela tiden? Nej, aldrig. Du, jag pratar ju väldigt lite, förlåt. Men det är pasta som glider in här precis. Tillsammans med det här, som jag bara värmer på då. Då ska du löken in här. Gotta sig lite där, så. Sen, så ska vi ha lite rödvinsvinäger. Otroligt lite av den här. En tesked. Där. Vad ska vi med här då? Vi ska ha lite fond. Vi kör på en oxfond. Där. Alltså det är sånt proffs. Bara häller i lite här, vi vet liksom smakerna. Salt. Absolut. Skjutsa ner det hit. Blanda runt det. Låt det gotta sig lite med varandra här. Mycket fina smaker. Ner med köttet. Låt allt blandas till en liten egen gryta här. Alla de här smakerna som kombineras just nu, det är något magnifikt. Det är magi som skapas här. Ja. Och garva på du. Jag tror... alltså det är bara allting. Dina jävla näsborrar. Alltså det ser bra ut nu. Det är klart det är det. Ja. Självklart är det. Och så här ligger det till. Kocken måste ju självklart få smaka. Så är det ju, eller hur? Ja, kocken är hungrig. Kocken är jättehungrig. Kocken är alltid hungrig. Ja. Det här ska jag då servera på. Men nu ska jag bara testa så att allt... alla smaker är där. Oj, vart lite mycket kanske. Jag kunde inte äta. Alltså vad fan var det som hände? Allt har hänt. Vi var ju. Alltså, du vet, allt gick i slow motion och jag ser att du bara flyger iväg. Nej, jag kan inte. Alltså, det är det roligaste. Alltså, du är precis klar med din rätt. Och kocken är hungrig och vill äta. Alltså, du vet, jag satt med maten i käften där och jag kunde inte ens tugga på det. Jag bara, okej. Jag måste testa igen. För då, jag svalde aldrig riktigt där. Okej, vänta. Du ska se. Du ska se. Jättevarm. Jag behöver papper. Det är bra kött. Så här ligger till. Folk får garva hur mycket de vill åt mig. Men det här är fucking jobbigt. Det här är jobbigaste årsiden på året för mig. Ja, nej. Det är fan inte kul. Maten är i alla fall klar. Nu skickar jag upp det på tallriken här. Vad nice. Jag kan ju på att jag hade ett verktyg på det här. Där. Ja, exakt.
Oh. Alltså i mina ögon så var det, eller i mitt huvud så var det här maträtten, såg det mycket bättre ut. Igår, när jag gjorde det här, så var det väldigt mycket pasta och väldigt lite kött. Det jag gjort idag, det är att det är mer kött kontra pasta. Alltså egentligen, om man tänker så, förstår du vad jag menar? Mm. På en restaurang så hade du ju fått kanske den här pastan och fyra så här köttbitar. Här jobbar vi inte riktigt så. Nej, nej, alltså det är en lyxportion. Det är en väldigt lyxportion. Inte klart än. Alltså, spackelspaden är så OP. Ja, den är så jävla OP. Då behöver vi komma till ett slut då, helt enkelt. Nu ska vi bara osta det här kalaset. För en liten extra touch på det. Vilken kör vi då? Ja, men vi kör den här. Nej, vad fan vad liten den vart. Där stöter. Ost gillar vi. Det är bra. Det är gott. Okej, spännande. Nu. Ja, Kåre. Ja. Varsågod. Jag vet inte hur du vill äta den här. Jag behöver papper igen. Hej då. Ja, men den är varm som fan. Det får du tänka på. Alltså, jag gillar ju det här med mycket ost. Det gör jag ju. Ja. Jag digger ju parmesan som fan. Mm. Och det var ju några moment kul där som såg väldigt intressant ut under tillagningens gång där. Men ja. Det känns ju att jag låtsas som att jag inte sett någonting. Nej, just det. Ja, nej. Du ignorerar det. Nej, men skit på det. Du går väl inte på hygien då? Går du på hygien? Du lämnar ingenting av det, va? Alltså, jag hörde ingenting av det. Nej, inte riktigt. Jag tycker att man ska ta liksom i beaktning att det ligger snor i maten. Det är såklart om det gör det inte. Vet du rätt det? Om maten kontamineras, då är det såklart man ska ta det i åtanke liksom. Men då, ät nu! Nu är det smaken. Ät för fan! Vad fan gör du? Ska ni börja lite pasta? Ja. Mm. Okej. Okay. Ta med köttbitar. Ja, det här var bra. Alltså, du har ändå en farsa som är kock. Du är uppvuxen med väldigt bra mat, måste jag säga. Det stämmer. Så du kan ju det här. Mm. Vad känner vi? Alltså, helt spontant så är det jävligt bra. Är det? Det är bra. Det är schysst, det är schysst. Det är schysst. Alltså det är faktiskt en jävligt schysst pasta. Den var, alltså det är kvalitet som fan. Mm. Vi snackar 90 spänn någonting för 250 g. Mm. Alltså det är ingen Barilla budget här. Nej. Det är bra skit. Jag kan dock känna att vissa pastabitar är lite hårda. Man får lite yta av dem. Jag vet, och det var för att de råkade ligga där lite för länge, för jag började skratta och jag låg på gräsmattan. Ja, jag såg det. Ryggbiffen är wow, eller hur? Ryggbiffen är den centrala rollen. Ja. Det tycker jag absolut. Uff. Alltså smaken som sitter i det här fettet är helt otroligt. Ja. Det är det verkligen. Alla tiders. Mm. Angenämt. Om vi ska vara lite kritiska här då. Ja. Ja, absolut. Löken och vitlöken är ju lite för tillagade. Det är lite för, det är lite brända toner där i bakgrunden, men det är inte så överdrivet. Men och sen är det där med pastan. Kanske hade kört på lite mer peppar och buljong kanske. Men i helhet så är det fan bra. Det är grymt alltså. Tack så jättemycket. Tack. Stort tack. Då ska du äta upp eller? Men dra härifrån! Ja, jag vet inte riktigt om jag ska vara nöjd eller stolt eller börja gråta eller någonting. Alltså det är, jag försöker ju faktiskt göra helhjärtat, det är det ni ska veta. Och jag vet inte riktigt så här. Jag hatar att komma med ursäkter. Men alltså den här jävla allergin, det gör bara allt lite jobbigare. Ärligt talat alltså. Ni som är allergiska så fan, ni vet vad jag snackar om. Så, men bortsett från det så hade jag kunnat gjort mycket bättre. Jag glömde ju salta och peppra köttet. Ni hällde på allt på grillen direkt. Utan jag saltade och köttade liksom i slutet, vilket inte alls var bra. Pasta låg på lite för länge. Blev nästan lite knapert på vissa ställen. Löken varit lite för stark. Alltså jag förstår vad Kåre menar med sin kritik där. Jag hör den helt. Det är klart det fanns massa grejer man hade kunnat förbättra. Men jag är en amatör
som står här med Joppe som försöker syka mig. Ja, och det är varm sommardag i maj. Vi har jävligt kul. Vi har jävligt roligt. Skål på er. Okej, min tur helt enkelt. Jag funderade på vad jag skulle göra för att ta hem den här tävlingen och tänkte kanske en kebabrulle. Så jag tänkte kanske cheese steak. Velade lite med dem, så det blir väl kanske någon typ av cheesebab. Kebab. Bab steak. Ja, jag får se, jag har inte riktigt kommit fram till namnet än. Men jag tänker mig att det blir min variant på kebabrulle. Det är mer kebabrulle än cheese steak skulle jag säga. Jag tror att det kan gå hem. Jag har ändå lite grönt för att få upp lite fräschör. Och sådär, alltså jag vet att... Ja, så jag har ändå lite sånt här. Kommer inte användas mycket alls av. Men det är bara för att få in lite färg. För det kommer vara ganska flottigt. Och det kommer vara lite ost, det kommer vara lite kebabsås. Huvudakten i det här numret är då de här rackarna. Entrecote 5+. Otroligt fina. Skär ner dem tunt. Steka på mitt kebabbröd. Massa smör. Ost. Jag tror att det kan bli jävligt bra. Så vi kör. Så då är jag lite taktiskt här och börjar med gullöken. Som att jag tänker att den ska få marinera lite på stekhällen. Så att vi kör så här. Det här är jag ju inte jättebra på liksom. Med lökar och sånt. Inte riktigt min grej. Sen är det är ju självklart så att aldrig testat den här rätten förut. Tänker att den funkar ganska bra i min hjärna. Betyder absolut inte att den funkar i verkligheten. Så vi får se hur den här maträtten utvecklar sig. Det är lite som en mögelos, alltså mögelkultur i rätten som liksom utvecklas och skapar nya smaker hela tiden. Ja, det är inte skalat på det sättet. Nej, just det, du hade inte gjort det. Nej. Så ligger den där och brinner upp också nu. Det marinerar ju stekhällen. Märker ju nu att det är mycket lättare att dela den på hälften innan man skär upp den. Alltså det där är ett ord som jag har sagt typ 10 gånger i den här videon. Jag vet inte om man använder det. Skär. Kan man säga skära? Skär, skar. Jag kan inte säga jag ska skara upp en lök. Så fort man säger skära, då kommer paragrafryttarna och börjar liksom gnabba och säga, ja men hacka är en helt annat grej. Det är ett annat verb. Det går ju liksom inte att jämföra på det sättet. Okej, men jag tänker väl något sådär då, ungefär. Och då tänker väl jag att bra, det ska få marinagea i lite smör. Och här är ju då lite som jag var inne på tidigare. Att ja men sådär, jag tänker liksom man ska inte hålla på och snåla så mycket. Det här är ju det här med stekhäll och spackelspaden är lite som en konst. Jag tänker lite, en bra jämförelse är ju samurajerna och deras katanas, samurajsvärden. Och jag känner väl lite att spackelspaden på stekhällen är lite, det är same same but different. Bra, vi låter dem bara marinagea lite där så ska vi gå in på huvudnumret. Och då är det ju då de här entrecote-bitarna som jag tänker att jag ska kutta upp. Tunt. Försök att inte skära mig själv som Sampe. Säger man skära där eller säger jag skara? Skara. Skara Sommarland. Jag som kollade sagt hacka upp fingret. Bra, okej. Okay. Egentligen då. De här ska ju typ vara frysta har jag hört. För att det blir lättare att kutta. Men jag kommer göra mitt bästa med den här som är liksom... mer eller mindre rumstempererad.
Men jag skär den egentligen så tunt det bara går. Så att det blir ju liksom, jag tänker en modifierad klassisk svensk lökig kebabrulle. En riktig, ja men en döner helt enkelt. Om man snorar i maten. Alltså, du kan inte vinna om du snorar i maten. Så att, jag menar, hur äckligt det här än blir. Så det är omöjligt att jag, ja. Inte för att någon av oss är speciellt basilskräckiga sådär. Men det är ju liksom inte acceptabelt. Och att vi precis innan sa att vi ville ha ett matlagningsprogram på TV4. Och sen snora Sampe i maten. Man har redan skärt sig själv, om man säger så. Och jag har redan bränt handen. Ja. Jag ber hemskt, hemskt mycket om ursäkt. Men jag har inte visat den här otroligt vackra köttbiten. Kolla in den här marmoreringen. Alltså det är, den är så vacker. Och kolla här. Alltså den liksom släpper. Den är så mör. Ja, det är bra. Jättefint. Alltså stunsen är där, studsen är där, klibbet är där, marmoreringen är där. Den är otroligt fin den här. Så att med hjälp av den här så tror jag att det måste gå hela vägen hem. Ja, det jävel. Händer det grejer, säger jag. Ja, exakt va. Där har vi ju... Om du inte kladdar i min mat, tack. För det här. Vi får se att du försöker sabotera. Ja, det ramlar det här också. Det är mat där. Det är mat. Och ska vi bara få lite av det här tråkiga liksom klart så där. Åh fy fan. Boo! Boo! Det där tar vi inte med. Boo! Alltså, har du någon inspiration till den här kebabrullen eller vad är det, bara nej, lyxig kebabrulle eller? Alltså det är lite det här, det finns ju en teori som liksom säger typ alltså mer av det goda, alltså gör rätten godare liksom. Ja. Så vi kan bara blanda goda saker, ja. Så blir det bra. Och det är väl lite där jag är. Det kan ju inte bli dåligt. Ja, det är lite så jag har resonerat. Okej, då har vi det där. Ska vi se. Vi kan ju faktiskt förbereda. Osten som jag tänker att jag ska blanda i lite är ju då Amber Mist. Nature Cheddar with Whiskey. Den här testade ju du och jag när vi gjorde mackor. Exakt. Alltså det här är ju det som att öppna en CS-låda. Man vet inte hur den ser ut där inne. För det är, vad är det? Silikon? Nej, vad blir det? Vax. Men vad fan? Vart det fel? Ja, just det. Ja, men det blir skitbra här. Det blir jättebra. Det här är fel ost. Ja, det var nog röda som var... Ja, men det här blir jättebra. Så att jag är inte det minsta. Den röda, kan vi klippa in en video? För den var ju jävligt orange, eller hur? Wow! Oj, orange! Som fan! Oh. Den var orange, ja. Och desto mer orange, desto bättre. Men du blev ju lurad av utsidan. Ja, och där tycker jag att de kan jobba på alltså produktförpackningarna. Alltså, är det verkligen liksom schysst? Ja, det är det inte. Nej. Löken går ju på ganska bra där. Okej, okay, då ska vi se här så att vi gör det här på rätt sätt. Vi har ju faktiskt, jag har ju lite kebabkrydda här för att verkligen få in den här kebabkänslan. Och då kommer jag göra så att jag tar lite rapsis. Oj, helt. Jaja, boxade klar. Ta lite rapsis. Jag tar lite smöris. Det är mycket smör nu. Det är mycket fett här. Det är mycket kalorier. Det är kaloribadet. Det är det verkligen. Och då tänker jag ju helt enkelt att kan knuffa upp den här lite grann, va. Vad är tanken nu då? Tanken är ju nu inte konstigare än Hej! Alltså finns det någon bättre känsla än att bara göra det? Skissar det allting? Jag tror inte det. I ett liksom kaloribad? Nej. Kör i lite kebabkrydda. Ingen aning om hur mycket av det här som behövs. Fuck bot! Kör på känslan, det hade kaptenen gjort. Så,
vet inte om jag är hur övertygad jag är på den här kebabkryddan. Ja, du stålar inte alltså. Nej, men lite sådär. Står det kebabkrydda? Oh, fan. Ja, det gör det fan. Ja. Hur gottar vi in kryddorna då? I köttet helt enkelt. Känner ingen lukt. Då kan jag berätta för dig att det luktar bra. Ja. Ha. Doftar bra. Ja, det doftar bra. Här, min vän. Har vi den här. Jävligt bra ost faktiskt. Jävligt bra ost. Alltså sjukt bra ost. Alltså jag tyckte det var jävligt bra. Fruktansvärt bra. Wow. Fruktansvärt bra. Alltså de här vid sidan, ska inte de vara med köttbitarna? Jo. Det ska de. Ja du, ska allt kött in i en rulle? Nej, jag har ju tänkt att så här, vi alla är hungriga. Så jag tänker att vi kan göra två rullar liksom eller någonting. Sen tänker jag typ här. Att jag drar den här. Ah. Och det här är ju, det är freestyle det här. Ja. Det är otroligt mycket freestyle. Jag gillar det. Oj, oj, oj. Åh, fy fan. En grej jag har tänkt här nu. Ja. Du har ju inte saltat eller pepprat köttet någonting. Du kommer inte göra det, eller? Så här. Utan det här är lite salt där. Det är salt där. Oj, i... Åh, nice krock. Men tur att jag sitter med det här i fickan. Tror du Cornelis Krusvik Endel Hansson kommer gilla det här? Jag har svårt att se hur man inte skulle kunna gilla det här. Alltså, ser du någonting som är äckligt här i, eller? Nej, nej. Absolut inte. Så medan det där ligger och gottar till sig lite då, så kan vi börja bygga. Och det här är ju ett intressant steg med monteringen. För att ett, jag har aldrig hela mitt liv rullat en kebabrulle. Och två, jag har aldrig hela mitt liv gjort en kebabrulle. Det är nog ett lock på den här jäveln. Ostiga fingrar, lycka till med den här. Alltså den här... Åh jävlar! Nej! Fånga den! Jo, men jag tänker något sånt här då. Lite sådär. Bam, du liksom bottnar. Jävligt snålt, men okej. Okay. Nej, men det, jag tycker det kommer lite mer på toppen. Ja, okej, okej. Den här var redan så, nice. Bottnar, där. Så typ, den här är väl ganska god så att kör så. Ja, ja, det är jävligt god. Lite rödlök, bara för att så här, det blir för ostigt och för... Absolut. Lite sådär, lite sådär sallad. Lite granna. Och sen... Kan jag ta över här då? Oj, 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 vilket bad! Till osten är då smält ner i det här. Då. Så där. Åh, min fan vad sås! Åh, min fan vad sås! Okej, nu ska vi då alltså vika upp den här. Och det här har ju aldrig jag gjort då, som sagt. Men jag tänker att vi... Man, jag tror typ... Så... Det här blir kanske bli en burrito. Oh my god, vad det är fel! Åh nej! Oh no! Eller? Shit, det blir en burrito. Wow, vad bra det är! Fan vad bra det är! Det är ju fan, det är en rulle! Ser du rullen eller? Du är ju helt... Den är typ snygg! Du är helt fel! Ja men du, kan du äta den? Kan du plocka upp den? Ja, förmodligen. Ja men alltså... Kolla! Det är jättebra! Okej, maestro.
Då lyfter jag över. Jag är överraskad över mig själv hur vackra de blev. De är faktiskt jättesnygga. Jag såg lite i bakgrunden och jag var lite skeptisk där. Åh, jävlar vad det droppar här. Ser ni här? Det är så en rulle ska vara. Det ska alltså den ser ju fan bra ut. Alltså. Ja. Det är kött här. Det ser ni, det är 90-10 kött. Ja, det är fan ganska. Det är det som är, jag gillar inte det med kebabrullar när du får en tugga och det är bara i sallad. Nej, det är ganska. Utan här får du liksom allt, du får kött i varje jävla tugga. Ja, jag kör en tugga här då. Alltså det kan vara hur, det kan vara hur som helst. Ingen aning. Det här är en jävla rulla alltså. Det här är en rulla. Det är det schysst schysstkäk. Det är fan schysstkäk alltså. Uff. Kan du kutta upp en jävla till mig också? Hugg här. Åh jävla generöst. Alltså jag ska ju ha lite av den. Ja, det förstår jag. Det är en rulla. Det är en jävla rulla alltså. Ja. Jag gillar det här med att du har karamelliserat löken. Mm. Så inte det är så här för vanligtvis när man har så här rå lök, alltså du har ju rå rödlök här. Ja. Men den här karamelliserade löken här, den ger lite extra. Om du hade adderat någonting då, eller tagit bort, vad hade det varit då? Jag hade nog saltat köttet lite mer, så köttet får lite mer smak. Alltid, kanske... det är alltid, men det är, alltid! Men det är en sån viktig grej, det är en så sjukt viktig grej att göra. Alltid när folk ska klaga på mat, vad hade kunnat bättre? Ja, du kunde saltat köttet lite mer. Snäga... Alltid, man bara, bro, jag saltade ju sönder. Salta mer. Ah, okay. Jag tycker faktiskt inte att det behöver mer salt. Jag tycker inte heller, jag tyckte det var jävligt salt. Nej. Alltså det är lite mycket sallad. Hallå, hallå, welcome! Skeppa era stekers fuckers! Jag är jättenöjd. Typ alltså. Är det sjukare? Jag trodde att osten skulle försvinna. Jag tycker den var jävligt nice. Men den är mastig. Den är ju tung. Den är liksom så här, nu har jag klämt i mig typ 7000 kalorier liksom. Ja, exakt. Ja, den är väldigt mycket. Så ja. Att en liten dessertkebab kanske. Absolut. Att avsluta med fyllekebab. Oj oj oj. Ja, det är ju bra. På det stora hela, jag är fan jävligt nöjd. Ett, jag lyckades rulla ihop den, vilket jag typ inte trodde. Och två, det gick ganska smidigt. Jag hade bra timing så där. Det var inte så stressigt. Det jag hade gjort bättre är väl att så här, jag kommer få hit för det här. Det kommer jag få, men den var mot vad Korre sa som är ändå är domare, men jag tyckte att den var lite för salt nästan. Osten hade kunnat vara lite mindre och man hade kunnat få typ lite syra, så jag tänker typ om man kunde få in och kanske lime eller ännu mer vitlökssås med liksom yoghurt eller typ en tzatziki i den. En tzatziki hade varit jävligt bra. Där tror jag att du har såsen. Istället för kebabsås, tzatziki. Så här, det var snor i Sampes mat. Jag är ganska övertygad om att jag kommer vinna. Ja, men nu står vi här med the one and only Viking Line Cinderella här i bakgrunden. Och nu är det slut. Sjukt spännande har det varit. Och sjukt roligt. Båda har gjort två helt olika rätter. Vart helt annorlunda från varandra. Tillagningsmässigt också och smakmässigt. Det känns bra, men jag tror att det blir svårt att utse en vinnare. Men jag tror jag vet vem jag kommer välja. Båda var sjukt bra, men man kan bara utse en. Så jag tänker, vi går upp till grabbar nu och så får vi utge en vinnare. Yes. Ja då, gott folk. Då står vi här och tänkte lägga ett litet avslut. Eller du ska väl berätta vem som vann här då? Det blir jag som får avsluta den här fantastiska duellen för att utse vinnaren. Och jag har inte så mycket mer att säga än att den iskalla tysken får ta hem det igen. Vamos! Det är så mycket mer än det. Ja. Motivering, poäng, hur nära var jag? Ja, poängmässigt. Det var ju helt olika grejer, absolut. Och sen, Jons var väldigt kraftig och så här, det var lite jobbigt att käka liksom. Men jag tyckte smakerna var betydligt mycket godare, helt enkelt. Även om det inte hade varit snor i maten så hade jag vunnit.
Egentligen. Jag säger inte att din var dålig. Så här. Men rullen var lite godare. Det var lite... Lyssna nu, han har köpt färdiga såser. Hur mycket tror han har jobbat för det här? Men, så, om man, wow. Ska jag kunna byta? Gör en sideflip om du kan. Jag kan göra det. Jag går och badar med Måsala. Ja. Det är ingen som vill se oss kolla på mig i en timme stå och göra sås. Lite yoghurt, lite kryddor. Så här, det är ingen som, jag vill inte göra det och ingen vill titta på det. Folk är för huvudnumret och det är köttet. Jag levererade. Ja, jag tycker ni båda absolut levererar riktigt bra kött till rätterna. Men det är liksom kombinationen med alla tillbehör också som räknas. Så jag tycker att Jons blev lite bättre där. Men Sampe, ja, ja, det får en kladdig hand. Ja, det är kladdig snor i hand. Det är en ära att få möta dig igen. Och jag står som segrare. Känns bra. Ja, 2-0. 2-0. Åh, oh, jävla sjukt. Ja, du är man i German, Freunde. Va? Nej, das kannst du nicht. Åh, jävlar, det är det. En tysk båt. Nej, hörni. Det här var på riktigt ett jävligt jobbigt video för mig att spela in. Men vi kanske gör om det här någon gång under en bättre årstid. Ja, mycket skratt jag fått. Ja, mycket skratt. Jag har jätteont i magen fortfarande. Ja, det var kul idag. Det var jävligt kul idag. Jag hoppas ni också tyckte det var kul. Vi hörs och vi ses. Åh, jävlar. Åh, jävlar vilken slang. Åh, jävlar. Jävla slangbällar. Alltså, det är så... Alltså, grejen är så här. Ja, jag vet vad jag ska göra. Du kan inte göra någonting. Allergisk. What to do? Ja, de där är där i alla fall. Det är en kul. De här kan jag. Vi hörs. Och vi ses. Har vi någonting att tillägga? Nej, tack för att du har tittat. Ja, tack själv. Tack som fan. Hej.